Alltså, det var ju närmare. Det är som hon drömde innan vi skulle åka. Jag vaknade. Det känns som hon ströp mig sig. Fick ingen luft. Men hon var stark när vi kom tillbaka. Nej. Hur var det? Åh, fy fan. Då är LaxTon tillbaka här i Mörtfors pensionat, eller Panget som det heter i folkmun. Det var drygt ett år sedan vi var här sist och det hände ju massa saker. Vi hade ju uppe i glasrummet där vi körde den här trådkortssessionen och våran PNB började spela bakom Helena som satt där. Och så är vi här nere i källaren där Linda och Sofia fick panik så vi fick komma ner och hämta dem här. Så vi får se vad vi får ikväll när vi är här, för nu har vi också lite nya utrymmen att utforska. Så följ med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Det var drygt ett år sedan vi var i Mörtfors pensionat, eller Panget som huset kallas för, på vår första utredning. Den gången kom det att bli en enormt känslosam utredning, framförallt för Linda, som både fick uppleva stryptag kvällen innan utredningen och fick till sig en sån stark energi som kom att påverka hela utredningen. Det kanske starkaste minnet var när PNB indikerade och började spela när ägaren sa att hon är tillbaka och hon vill hjälpa oss. Den gången var den enda gången den spelade under hela utredningen. Så förväntningarna på Mörtfors är höga och vi hoppades på att få kontakt med dem lika starkt som sist. LaxTon möter upp familjen på pensionatet och vi intervjuade Emma som berättade om vad som hänt sen sist. Då är LaxTon tillbaka här i Mörtfors pensionat, eller Panget som det heter. Det var ju nästan drygt ett år sedan vi var här senast. Sitter här tillsammans med Emma som driver det stället. Yes. Du var ju med sist också. Ja. Ja. Så nu är vi tillbaka. Jag tänkte, kan du berätta lite grann, vad hände efter vi var här? Vi var ju här i februari förra året tror jag det var. Jo men det har ju varit lite upp och ner med aktiviteten som vanligt. Det har fortfarande hänt mycket saker men på helt andra sätt än innan. Har också haft lite återkommande händelser och sådär ifrån sånt som vi faktiskt fick med när ni var här, vilket har varit väldigt kul. Jag har varit och luskat runt lite för att försöka hitta förklaringar eller möjligheter och sådär. Jag har faktiskt hittat rätt så mycket roliga saker. Jo, men bland annat så har jag fått bekräftat nu att det rummet som är första i byggnaden när man kommer in genom huvudingången faktiskt har varit ett likrum. Och där hade vi övervakningen förra gången. Just det. Det som är på mittenvåningen kan man säga här borta från matsalen. Ja. Just det. Så det har varit ett likrum, det vet man om nu? Ja, jo, men jag har pratat med en före detta ägare och hon kunde bekräfta det. Och det har varit det ganska länge fram till, jag tror att det var 50-talet, 40-talet, någonting sånt. Och då främst på vintrarna. När det var svårt att ta sig fram och hämta upp lik och liksom sådär. Är det något mer, jag tänker på när vi var här sist fick vi fram en hel del saker. Det var ju mycket aktivitet just när vi sitter här i det här glasrummet. Är det någon mer saker som har hänt här efter vi åkte? Ja, bland annat så är det den här stolen som vi hade här förra gången. Den finns ju inte kvar här nu. Men den har fortfarande hållit på och rört sig. Vi provade att flytta stolen. Och då ställde vi den med stolsryggen mot forsen här bakom. Och med liksom stolstynan in i själva glasrummet. Då har den liksom vänt sig 180 grader åt andra hållet så att den tittar ut mot forsen istället. Jag tänkte på den här kvinnan som vi fick igenom sist när vi var här. För då satt vi i det här bordet och körde den här trådkortssessionen. Ja. Det var ju faktiskt här vi hade PNB:n som var bakom.
Vet ni något mer om vem den kvinnan kan ha varit? Ja, jag har ju fått höra lite olika saker. Det mest intressanta som jag har fått fram är att det förmodligen är den kvinnan som faktiskt har dött för bara några år sedan här nere vid gästtoaletterna precis under oss. Det stämmer överens med bland annat ett namn vi fick fram när vi var här inne, vilket var Lena. Och den kvinnan som dog här nere hette Anna-Lena. Vi fick också fram hennes mans namn under utredningen. Kommer inte riktigt ihåg vad det var just nu, men det var i samband med den här kvinnans namn. Just det. Och de pratade ju om att ha ont och sådär. Så det är rätt så häftigt. Och jag har även fått kontakt med hennes man och pratat lite med honom. Och han sa att jag uppskattar att ni berättar det. Kul. Under i princip hela året, ända sedan vi var här sist, så har vi upplevt att det har gått förbi som en gestalt. Om man kollar från köket uppåt ner mot källaren har det då förbipasserat som en gestalt och man har tydligt sett själva fötterna främst. Så det är väl någonting som många har upplevt och flera gånger om. Varit ganska läskiga känslor alltid, men jag vet inte riktigt vad det beror på. Den vet vi inte så mycket om egentligen. Det hade blivit efter att se ikväll om vi kan få fram någonting just mer nere i källaren kanske. Ja, men jag hoppas det. Sen så har det varit nere i valvet då, det här innersta rummet, eller vad man nu säger, nere i källaren. Jag och en vän gick runt och hade lite egen, vad ska man säga, spökjakt. Hon är också väldigt intresserad och sådär. Och vi gick omkring och nere i valvet när ni var här sist så hörde vi sten som blev kastad. Och när hon och jag var just där nere i valvet så kom det faktiskt flertalet stenar flygande på oss. Alltså på, så ni kände dem? Ja, jag fick någon på vaden och hon fick någon på axeln och liksom sådär. Så det var väldigt häftigt att det upprepade sig och att det faktiskt kom i kontakt med oss på ett annat sätt. För övrigt, alltså det har ju varit lite som innan ni kom hit första gången att dörren har öppnat sig själv. Man har hört porslinet inne i bufférummet eller då likrummet som vi nu har fått bekräftat. Fotsteg, sådana saker. Efter vi var här, märkte ni någon typ av uppgång av intresse för Panget? Att fler folk kom hit som tyckte det var spännande som ni tillsammans vi gjorde då? Tyckte de eller har det skett någonting där? Jo, men det har det absolut. Vi har haft många gäster som har liksom så här, men vad det här som LaxTon var? Hur var det? Hur är de? Kan man få gå och kolla i källaren och liksom sådär. Det finns ett rum som vi inte visste om tidigare. Ja. Eller som inte du heller kanske visste om tidigare. Nej. Kan du berätta lite om det? Jo, men det är ett rum nere i källaren. Det är, vad ska man säga, när man precis kommer ner för trappen ner till källaren så har vi egentligen vanligtvis ett kylskåp som står där. Och bakom det kylskåpet så finns det en ram kan man säga. Och där bakom är det en dörr som leder till ett källarrum med alltså stengrund så. Och där inne så har vi hittat gamla sockerlådor, vi har hittat gamla glasflaskor och sådär. Mycket gammalt plank. Så det är väldigt häftigt. Och det som är det coolaste av allt egentligen det är att jag har inte vetat om det här. Vi har ju ändå drivit det här stället i 4 år. Men jag fick veta det här först efter att ni hade varit här. Av min mamma. Och hon har ju vetat om det i 4 års tid men aldrig sagt någonting. Och senare när jag pratade med en före detta ägare så sa hon, men vadå? Ja, jag har aldrig sett det. Och hon har ändå ägt det här stället i över 30 år men aldrig märkt det. Så det är lite häftigt, det är verkligen ett dolt rum. Då är vi här nere i, vad kallar den här, källarvåningen eller? Ja. Och det är här alltså som en dörr finns? Precis, och här är ju dörren upp till köket och sen vidare ut till restaurangen. Här brukar vi vanligtvis ha då ett kylskåp som står. Men här bakom så är det ju en ram. Och här inne har vi då det här lilla hemliga rummet eller vad man nu ska kunna kalla det. Just det. Och här, man vet inte vad det här används till? Eller Nej. Du känner till någonting? Det är mer som ett förråd, vad du tror? Eller? Jag tror att det måste ha varit någon slags förråd eller bara liksom
Stengrund? Jag har absolut ingen aning faktiskt. Bra, hit ska vi gå ikväll sen. Mm. Dörren öppnade. Jag skriver 50 där. Är den uppe? Ja, den är inte uppe. Nej. Den är stängd. Vi hörde ett ljud på övervakningen och vi trodde att den här dörren hade gått upp bakom oss. Men det hade den inte. Det var den som gick upp sist, men det lät precis som att någonting öppnade sig. Som att någonting rörde sig i alla fall. Vi vet inte riktigt vad vi ska se om vi hittar det. Vi tänkte köra igång nu. Jag har med mig Magnus och Ellie. Och vi kommer att gå runt både här uppe och nere på bottenplan också. Kör med lite olika kommunikationsverktyg och försöker kommunicera med det som är. Vi har lagt ut en massa saker här runt om som ni kommer att se. Så jag tycker vi kör igång. Ja, det ger det ljus. Jag måste förbi. Ja. Gå förbi här. Vi börjar i glasrummet längst till. Så om det är någon som är med oss här. Den energin som var här sist jag. Om du kan komma igenom. Mitt på bordet här så har vi ju den lilla speldosan som kan spela som du fick aktiverad sist. Också en boll på en stol du kan putta ner, eller den nallen som finns på kanten där. Du kan också prata till oss om du vill. Eller visa på mätarna som vi håller i här också. Har vi någon med oss här? Här har vi. Och den är full. Tack. Bra. Då har vi kontakt också. Tack så mycket. Vem är det som är här? Kolla, den går på max. Det är alldeles rött på Magnus som äter det. Kan den energin som brukar gå i trappen, kan du komma upp till oss här? Gå upp för trappan. Barn igen. Så har den barn. Igen. Kan du komma upp för trappen här? Kom upp här. Och kom mot mig. Du vill ingenting illa, vi vill bara prata med dig. Dokumentera att du är här. De böt. Kommer en ny nu. Ja. Kan den kvinnliga energi som var här innan ställa sig framför mig här? Tack! Jag indikerar på en blink där. What? Jag mår illa. Mår du illa? Jag mår illa. Jag mår illa. Är den inne? Ja. Jag mår illa. Ska vi gå upp då? Ja. Då bryter vi. Stäng den. Men vi kör vidare. Vi går in där. Vi hade... Kolla. Gå lite längre fram. Kolla där längre fram. Nej, den är där. Den blinkar också. Det är det här vi hade stråk. Kolla. Är det samma igen? Ja. Det här var vi... Det var ju här någonstans med Ja. någon syster. Ni känner. Ja, tack. Det är kallt tycker jag. Ja. Det är kallt inne nu. Det är bra. Det är fortfarande utslag på mätaren där. Där hade vi det. Har du kört dubbla eller? Ja. Jaha. Därför har jag 2 stycken.
Du går tillbaka hit till det här rummet. Du såg att du indikerade på den här speldosan. Kan du komma hit igen och ställa dig framför den? Mitt hem. Ditt hem. Har du bott i det här huset? Det är som en skrik. Va? Hör du någonting? Jag hör någon... Jag tycker det är som ett skrik. Nej, det var inte. Men jag hör inte. Du måste göra det så. Men det enda jag hörde är så här... Så jag började fundera om jag hörde min egen puls i örat, men det är inte det. Så mycket rädsla igen. Alltså, helt Jag otroligt. känner... Hur känns det? Nej, jag känner mig inte så här... Alltså många skulle vilja gråta här. Det är samma. Okej, det var sån känsla som hon hade nere hade. Ja. Jag har rys på höger sida så jag dras till trappan. Jag känner av huvudet som hon berättade i källaren att jag på min vänstra sida nu är lite tryck. Den personen som är här. Kan du komma upp för trappen så vi hör dig? Kan vi höra dina steg? Det är jag som rör mig. Vänd. Kan du komma gående i den här korridoren utifrån matsalen hit istället? Du sa vänd, så om du vill så kommer vi ändå höra. Kom efter oss. Nu följer med oss hit till bufférummet. Det gamla likrummet här. Oj, nu. Oj. Nej. Tack så mycket. Befriande. Oj. Det var rött hela tiden där. Du ställer dig här, Magnus. Så ska vi se om du mappar upp en person här. Mappar upp... En person. Ja. Nu kommer jag så här så ska vi prova och se om vi kan få upp en till där. Magnus har ju en mätare i handen där du kommer indikera. Kan du ställa dig jämte han så kommer vi att se dig i så fall. Kom in i det här rummet. Ser ni någonting utanför det här rummet? Är det? Jag såg något svart bara så här. Bra. Vet du vad jag såg när jag gick förbi? Nej. Jag tänkte jag säger ingenting. Jag såg konturen av en person utanför fönstret i den här höjden. Utanför ytterdörren. Utanför ytterdörren. Bara så snabbt gick in. För jag tyckte det stod något svart bara som gick in i lokalen. Ja, Tack så mycket. För det stod att den stod och tittade in. Okej. Kom in i det här rummet. Den person som stod utanför och tittade in via fönstret som Niklas såg. Och den skuggan som jag såg här precis utanför som gick. Kan du komma in i det här rummet? Jag sticker ner i sidan. Tack. Kan du komma in hit? Ställ dig jämte Magnus. Tony, går du dit i dörröppningen? Då får jag dig i bild också. Känn om du känner någonting där. Jag står här nu. Nu står jag här. Nu har du chansen att röra mig också. Nu får lite utslag. Har en hemlighet. Kan du berätta den hemligheten till oss? Vi lyssnar på dig. Oj, nu. Oj. Skjut Ja. utslagen. Tack. Bra. Ska jag sätta mig? Vad prova? Sitter du där? Det är som ett ljud här. Men, sitter du på stolen här? Gå ner med mätaren mot den för sig. Försvann. Fullt utslag på stolen här. Eller så här. På stolen. Tack så mycket. Vad är det, Tony?
Fick du höra 2 ljud? Jag hatar. Ut. Ska vi gå ut? Ska vi ut? Ut, sa han. Ska vi gå ut från det här rummet? Så jag drar oss till den här korridoren. Jag vet inte om det är någonting Ja, men då går vi. Vi går på känslan. Kom. Vi går ut. Den som gick här precis. Kan du komma gående mot oss? Så kommer vi att se det i så fall. Eller bara springa förbi glasrummet en gång. Längst bort så kommer vi se dig i så fall. Kan du dra ut en stol om du är här inne i det här rummet? Inte. Det blinkade. Gör den Tack. Lyssna. Vi lyssnar. Ja, vi lyssnar på dig. Nu lät det något knäppljud Bakom här. Tack. Det var inte jag. Ja. Kan du göra det ljudet högt en gång eller kan du öppna dörren bakom oss där? Vi går ner till källaren. Ta med oss det som är här. Ni som är här, följ med oss ner. Innan vi går ner här. Om du inte vill att vi ska komma hit, kan du stänga dörren framför oss här. Fortsätter. Smutsstöten. Arg fortsätter. Vi kommer då. Vi går vänster, det lilla rummet först. Vänster. Vi kollar det lilla hemliga rummet. Kom igen då. Jag vet inte om vi kommer in där. Shit vad yr det blir här. Men Ellie sa att hon mådde illa förut. Jag kände precis illa. Ser du det? Där uppe. Ja, fast släppte det. Smärta. Kan du gå in? Batteriet är nog slut i diktafonen där nere i den kameran. Okej. Jag tittar in nu, för det ljudet tog. Ja, nu får vi byta det sen. Den energin som var här innan. När vi var här sist, för snart ett år sedan. Kan du komma... Skilde. Utslag på EMF. Oj, fullt Bra. där. Tack. Tack så mycket. Oj, vad Nu har vi fått. riktigt starka där. Är det jämte Magnus där? Kan du säga ditt namn till oss så vi vet vem det är? Herregud. Det var värst. Det är en visknings-EVP. Vill du mig något? Vill du någonting? Ja. Lät det. Ja, kolla det. Kolla det i ljudet sen. Det är mycket mätande där. Jag kollar hela tiden. Det känns som en bubbla i halsen. Och så slutade det när du fick kontakt. Ja, då kommer det hit istället. Kan du passera här så låter det så här. Kan du komma gående här mot mig i den här smala mellanbordet och den här. Kan du komma hit mot mig? Vänta tills vadå? Kanske vänta på tjejerna igen. Ja, vi kommer skicka ner dem igen sen hit. Om de vill. Ska vi gå in i det här rummet också? In i det... Den energin som är här, följ med oss i det här rummet. När jag står i alla fall känner jag som att det är någon som... I vaderna känns det ganska som att det är nästan någon som greppar runt vaderna. En konstig känsla. Jag kände det inte där ute och kände inte, men jag känner när jag kom in hit nu så är det som att
42. Varför kommer det alltid siffror i det här rummet? Ja. Jag fick 50 någonting innan. 55 tror jag. 55. Det känns ungefär som på vaden. Det känns som att det är två händer runt vaderna som Jag har... känner lite lika. Gör det? Ska jag flytta på mig? Jag måste stå, annars har IR-ljuset rakt Nu har jag i. lite utslag här. Ja, Magnus har utslag också. Tack. Känns fortfarande som händer runt benen. Det känns varmt på mina vader. Vaden, händer också det? Det känns varmt. Ja. Varmt, som att det händer någon som håller runt mina vader. Så här. Tänkte på det Linda berättade innan om att de händer. Nu har jag utslag här. Tack. Vem har vi här med oss nu? Liken. Ja. Liken har legat, det är ju rakt ovanför här liken. Just det. Har legat. Just det. De liken som har varit där, är det någon som är fast i den här byggnaden? Har du slag på Magnus mätare där igen? Står du framför han där nu? 64. Vi får massa siffror, kan vara värt att kolla upp sen. Man kanske rabblar upp likens ålder. Det är ganska höga siffror. Kolla, Det är kolla. helt rött här. Tack. Ska vi köra lite konversation på den där då? Så jag ställde ju en fråga, då indikerar den. Det är en kvinna som är här. Kan du gå upp till 3? 5. 5 till och med, tack. Eller äger du något föremål här? Det är därför du är här. Ja, Ja. tack. Tack. Det är alltså ett föremål här inne som är ditt. Ja, väldigt starkt att det är någonting. Jag har ingen aning vad det kan vara. Är det den här gamla kanotsidan som är bakom mig här? Här uppe. 2. Svar 2. Jag har lust att ställa frågan. Ja, fråga. Eller är det tavlan ni vill ha tillbaka hit? Det var inte det heller då. Eller är det leksaken som ni letar efter? Det var inte det heller. Är det, Oj, oj, oj. ja, jag tänkte precis säga, är det en stol här inne? För det är en massa stolar där. Kan du indikera på vilken stol i det här rummet? Om vi går med mätaren mot den. Kan du ge utslag på den här stolen som är din? Det är stolen som har stått här uppe Ja, just förut det. och flyttat sig. Ja, just det. Den har vi också, ja. Den är inte kvar här. Den är inte kvar, den stolen. Nej. Nej. Den är inte kvar. Den stolen bakom Niklas då. Den stol i alla fall. Jag tycker det är så häftigt. Vi har gått från kommunikation med röst till kommunikation på EMF-mätaren istället. De la av. Ja. Där började de kommunicera. Ja. Och nu är den tyst också. Ja. Ska vi gå ut igen, ut till bordet? Ja. Tack så mycket för att du fick kommunicera med oss här. Hur är det med benen? Nej, det är kallt på benen men det är varmt på vaderna. Ja, det är som... Ja, det är galet. Det är rummet med ben. Den energin som var här som sa, är du rädd? Det var jag. Kan du komma in i det här rummet? Från något håll. Jag vet inte om du tycker om att komma från det rummet där, om du kommer från trappen eller från toaletten eller från det förrådet eller det nya. Tack. Kan du komma hit nu? Vi är utslag på någon av mätarna. Prata med oss. Flytta periskopen längst bort på bordet. Kan du komma fram till det här bordskanten här? Klar? Nej, du är inte klar. Kan du komma gående mot oss så kommer vi se det i så fall. Stanna för alltid. Du stannar här för alltid.
Vi ställde frågan, var det stolen, var det föremålet som den... Blinkade ju omkring. Den blinkade omkring då? Men vi vet inte vilken stol det var. Om det var den stolen då som inte är kvar. Hittar inte. Nej. Nej, du hittar inte den stolen. Den är inte kvar här. Sätt den där på golvet här nu. Kan du komma in till oss här? Eller ställ dig bara i tröskeln. Jag flyttar dörren med tiden. Men inte snabbt. Frös ihjäl. Frös ihjäl. Det är lite tydlig. Är det här platsen du frös ihjäl på? Är det här rummet? Eller är det här huset? Oj, nu har jag fått utslagen. Tack. Ja, tack. Då får vi Jag kommer svara. svara på mina frågor där ibland. Jag nästan en fråga som får du utslag direkt på mätarna. Jag ska hålla här också. Tycker vi så här. Vi rundar av här nu. Japp. Tack så mycket för att du har kommunicerat. Vi kommer tillbaka till dig här sen. Tack. Tack. Då är vi färdiga. Magnus var med här också och brorsan bakom kameran. Vi tar och skiftar om lite grann och skickar ner tjejen här. Så jag tror och hoppas att Linda, Sofia och Emma kommer gå runt här nu. Så vi går upp. Sådär, nu är det dags för oss tjejer att gå ner. Ja. Nu ska Vi vi ska ner. gå ända ner eller? Till källaren. Ända ner till källaren. Så, let's go! Då får ni inte lämna mig ensam. Vi inte står nära pinnen. Syns vi i skarven. Funkar det? Jag tror vi syns i skarven. Nu är vi här nere i källaren. Alla ja. Alla tre. Alla damer. Den som var här förra gången har ju skrämde oss rejält. Det finns lite olika apparater här som du kan gå nära. Och då kommer det börja lysa en lampa. Nu är Emma också med oss här nere. Är det någonting du vill säga till Emma? Är det någonting du vill säga till mig? Eller du kanske vill visa dig för oss? Synda. Lätt. Är det ditt hem det här? Vem är du då? Oh my god. Är du här? Det var någonting där. Nej. Kan du göra ljud här inne igen? Ja, jag vet. Vi hörde det. Ja. Då lyser jag med. Vad sa den? Det är någonting som knäpper där borta. Men ni hör oss i mikrofonen. Ja, vi var redan. Men det Ja, knäpper det- ju bakom mikrofonen. Var det du som gjorde det där ljudet? Om du är där bakom övervakningskameran kan du komma emot någon av oss då. Så kanske du kan få speldosan att spela eller det jag håller i handen och lysa upp. Kan visa på Emmas apparat hon har i handen där om du är här genom att blinka. Eller gå nära den så kommer det lysa fler lampor. Det händer något med den här. Va?
Yes. Kommunikationsverktyget la av här, den stängde ner. Ett av dem, så vi startar om den igen då. Är det någon som är med oss här nere? Så snälla glöm. Vad är det vi ska glömma? Kan du berätta för oss vad det är vi ska glömma? Svar. Min. 56. Kan du ge oss ett tecken på att du finns här nere med oss? Gör ett ljud! Nej. Ingenting. Nej men alltså, nej. Va? Vadå? Det känns som att jag puttar på min brödsida. Så. Det är liksom typ måste ta emot typ med handen i bordet. Oj, det känns jättekonstigt. Puttar du på Emma? Ja, du. Är det du som knuffar på Emma? Går det bra? Det är bra. Det känns jättekonstigt. Det är typ som min kropp vill åka en ställ liksom fast Ja. det kanske tröst. Eller så putta in dig där. Nej, för så Så får du lysa lite. så vill inte in där. Vad är det hemliga? Söt. Så han där. Hur är det där konstigt? Den är inställd på trappan. Sa du trappan? Vill du att vi ska komma upp? Nej, men vi går upp. Vi går till glasrummet och bufférummet. Så att du sitter där. Så. Sitter jag här. Så om det är någon här så får ni jättegärna peta på bollen. Eller gå framför spelmaskinen. Då kommer du se det. Herregud, det var jättetyst. Vill du inte komma och sätta dig här bredvid mig? I den andra stolen? Eller bredvid Linda? Snart? Okej. Ska du komma och sätta dig snart? Det får du jättegärna göra. Du får jättegärna komma och sätta dig bredvid mig. Kan du berätta för oss vem du är? Charlotte. Finner du Känns som en sån tyckte modigare. Åh, tack! Tack! Om du går
ännu närmare bordet där. Eller Så, kommer bort till mig. så börjar... Ja. Om du går närmare bordet där Mot Emma. mot Emma så kommer det spelas en väldigt fin sång. Det kanske du har hört förut. Hör ni det? Vad hörde du? Det låter som någonting typ ute i restaurangen, men det låter som steg. Det låter typ som... Sluta göra det. Det låter som att någon drar på glasrutan på typ så här kakkylen eller något. Med så fingrar mot glas. Är det någon som är ute i matsalen? Ska vi gå till rummet? Det var väldigt... Vad var det lät som? Tyckte att som att någon drog? Alltså som att någon drog finger liksom. Du vet här. Alltså om man har en blöt hand så drar man på glas. Ja, så. Det där. Nej, det hörde inte. Så lät det. Du får jättegärna komma och ställa dig här bredvid mig. Du kan ta på mina händer om du vill det. Till mina armar eller mina ben eller vad som helst. Då kommer jag att känna dig. Min lampa blinkar. Gjorde den det? Ja. Är det någon blinkning? Jajamän, det är det. Du får jätte... Den är ju omvänd så att det är på din... Det är på den sidan. Igen. Är du på mig här nu? Om du kanske kommer lite närmare så kanske du kan röra min hand och då känner jag dig. Nu står Emma där. Och som ni ser här så mappar den upp. Vänta, jag ska lägga ner den här. Gå fram till Emma, sträck ut handen till Emma. Är det Andra handen. Där. här? Skärrad. Skärrad. Du behöver inte vara skärrad. Vi vill dig ingenting ont. Var är den? Det såg ut som att den står och hänger mot väggen där. Alltså så här att du vet att man står och lutar så här. Ja. Som kände. Du kommer lite närmare mig så kanske jag kan känna dig. Det får du jättegärna göra. Vad händer? Vad hände? Vad händer? Den klappar mig på handen. Nej. Nej. Den klappar mig på handen. Ja, man ser ingenting på Kinecten, men det kan ju... Det känns... Det känns... Mitt... Det känns verkligen som att den klappar mig på handen. Tar du Emma i handen? Är det du som tar Emma i handen? Sträck ut din hand. Det ser ut som att du Vill men vågar inte. Sträck ut lite till. Jag är inte farlig. Bara lite till. Jag är nära nu. Ja. Lite till. Gå lite närmare. Så kanske. Ja. Nu är det väldigt nära. Men jag Det är som håller- att du sträcker ut axeln. Ja. Men, vänta. Ja. Nuddar vi varandra? Ja. Oj, jag skakar här. Batteriet är slut. Batteriet kommer dö när som helst. Så, vänta lite Emma, berätta lite. Nu har vi fått nytt batteri till. Vi ställer oss så. Nej men alltså det var verkligen som att någon så här försiktigt försökte ta på Ja. min hand så här. Som att
små Lite snabbt bara, rörelser ja. och bara så här försiktigt. Häftigt. Det var så här gick inte harmonia i hela kroppen. Men bara så här bra känsla, men ingen dålig känsla. Nej. Det är typ så här lite, vad ska man säga, så här behagligt. Det känns inte obehagligt här inne. Nej, här inne känns det inte obehagligt. Nej. Jag tror liksom att det är så här folks, alltså så här fina minnen med folk som har sista farväl. Precis. Jag tror inte att det är några omvärldar här inne. Det var riktigt häftigt att känna. Och ser ni ju Emma där då som har mappats upp igen. Det är ingenting bredvid henne. Det försvann. Jag hoppas att vi fick med det på film där. Precis. Innan batteriet dog. Ja. Jag hoppas verkligen att den som stod här och tog det mot Maxen. Ja, det får vi hoppas. Vi har ju den handhållna Kinecten också. Ja, just det. Då avslutar vi. Nu på slutet fick vi häftigt med uppmappningen och du fick någon beröring. Häftigt. Ja, häftigt. Men nu ska vi se vem som kommer ner. Ja, det är härligt. Någon av grabbarna kanske. Nu ska vi testa köra SB11. Vi ska ha SB7 och vi är på övervåningen här. Vi kommer även ta med Ghostboxen också. Så vi kommer sätta oss där inne vid BNB:n och ska vi sitta och köra lite grann. Efter det så kommer vi ta SB7 och börja gå runt. Så ska vi gå ner och så går vi ner till den källan där nere, längst ner in i det mörka rummet. Så vi går in dit. Och får... Oj! Tack! Kom upp för trappen där. Är det du som påverkar den där nu? Fokusera på den Tony. Försöker jag dra igång det här. Ja. Den som är här, kan du komma upp igen exakt på samma ställe där vi var sist? Kan du komma upp för trappen till oss? Det var bra. Det är en boll på den där stolen. Du kan knuffa bort den om du tycker att det är ljud. Lät lite starkare version brukar göra. Om det är någon här som vill säga någonting till oss så kom in till mig här nu. Jag har en grej här som du kan prata med oss. Ja, kom in hit. Tack. Säg ditt namn till oss. Ernie. Ja, vi skulle kalla det. Det blir jättemycket kallare. Nu är det kallt. Ja. Jag ska hämta en Melvin. Håll där. Prata. Det är jättekallt. Ja, jag känner också att det är väldigt, väldigt kallt. Är det Nick? Jag tycker jag sa ditt namn, Nick. Är det Niklas, tycker jag så? Kan du säga ditt namn till oss? Känns att det är väldigt kallt här inne nu. ...53,9 och vi har en... ...4,2. Tar du mitt namn nu? Bra. Kan du komma hit och prata med oss? Vad vill du? Jag vill veta ditt namn. Kan du säga ditt namn till mig?
du ungen där i bakgrunden? Ja. Det var ett barn. Och så kommer en man igen. Ni som har sett de här klippen vet ju om att det är svårt att höra, men ni har ju text på det. Kan du få grader och sjunka här inne? Ännu mer. Just nu står den på 53,6. Sist jag började så skrek ni bara åt mig. Nu var det kvinna. Ja. Jag fick hon sa jo. Kan du komma upp hit till mig? Är du här under oss nu? Ta och samla er kraft och kom runt det här bordet här. Ta ut en stol, ni får gärna sitta vart ni vill. Jag kan flytta den här närmare er. Så du bara komma och ställa bredvid den och så prata med oss. Jag backar lite grann. Kasta ni backen om ni vill. Är det barn som finns här? Saknar ni någon tavla? Eller en stol kanske? Eller är det en stol ni saknar? Ja. Det lät som ett ja. Det är som ett ja. Men det var en mans röst. Är det stolen som har stått här? Det stod. Vad var det hon sa? Sa inte en stol, hörde du inte? Stol, hörde du inte det? Saknar ni den stolen? Sitt. Ska vi sitta? Vill att vi ska sitta ner? Eller att inte ni har någonstans att sitta? Nu känner jag samma sak som förra gången jag var här. Jag börjar gråta nästan. Så det blir inte upp. Känner du fått påtagligt nu? Jag börjar gråta. Är det du som påverkar här? Är det dig Magnus känner av nu? Så det är inte sitt igen. Jag sätter mig ner. Kan du gå fram till Magnus och påverka hans apparat han har i handen? Så han vet att det är du som påverkar han. Vad sa han där? Jag vet inte, jag tyckte det som kom här, men jag tänkte säga. Saknar ni stolen? Det är en annan stol där nu. Kan ni knuffa bort den bollen som är på stolen där? Skrik. Ja. Om du skriker igen. Vem är det som skriker åt oss? Kan du skrika högre? Vad är det? Det var PB som fick att hålla. Vet du om du kommer runt här? Det finns en grej nedanför här. Kan du få den aktiveras och komma upp för trappen till mig? Spring upp för trappen mot mig nu. Du kan ta den Magnus. Du kan vända på honom. Du kan vända den mot dig så ser du värdena på. Jag registrerar också EMF och även farmarken efter hur vi kallar det. Nu är jag på 54,4. Kom upp för trappen här och ställ dig framför mig här. Om du ställer dig framför mig här så kanske jag kan känna dig.
Eller rör vi den på något vis? Den kommer aldrig, gör inte det illa. Jag vet inte varför det dras ner till trappen. Neråt. Vad sa du? Jag vet inte varför det dras ner till trappen. Vinden går ner. Ja, det går ner. Så vi går ner då? Ja, men stanna ni kvar där. Bara filma ner. Jag går bara en bit ner. Ja. Så ta ner den här. Ja. Oj, nu får vi det jätteutslag. Bra! Tack. Jag kommer ner till dig nu. Oj. Och så försvann det. Va? Och så försvann det. Så försvann det. Nu är det varmare känsla. Ja. Bra. Är du här nere? Jag vill inte störa dig, men kan du säga ditt namn till mig? Nu får jag jätteutslag. Ja, nu klarar jag att Magnus igen. Ja, när de ser på fasen, nu kan de följa med ner lite grann. Ska jag börja med? Ska Magnus komma ner? Nej, vi kör så här. Vi ska testa en annan styrkväg. Vi pratar med de här apparaterna som jag har med innan vi ska ut. Vill du komma igenom och säga något till oss nu? Vem är du? Vem är du? Jag heter Niklas, jag skulle vilja prata med dig. Vem är du? Kom upp. Vi har ju kört nu ett tag. Jag har bytt sweep rate på den, testat lite olika. Jag ska gå ner till det snabbaste nu, får vi se om vi får någonting igenom det. Då går vi ner till 50. Eller det är den sörigaste. Långsammare. Den som går långsammast. Det är det som jag. Kom upp till oss. Vill att vi ska komma ner till källan. Kommer jag ta ett annat kommunikationsverktyg. Det är som gjort. Vi kommer stänga den här nu. Och så kommer vi gå ner till dig. Ta ju så. Försvann känslan efter det? Jag satte mig med det. Ja. Ja, det försvann när jag satte mig. Ja. Men det är som du sa, det blev kallare. Man kände det så påtagligt hur kallt det blev. Ja. Jävla skillnad. Nu blir varmare ner. Nu stiger ner. Vi tar med den också ner. Tar du med den? Sitter sensorn på något speciellt ställe? Den sitter längst fram här. Okej. Den är spröt där. Var det för det? Jo. Nu har vi tagit oss ner till bottenvåningen, till källan här. Vi kommer göra så att vi kommer stå här, köra lite Ghostbox, se om vi får igenom här. Och så ska vi försöka få det som är där inne att komma ut till oss. Jag ska sätta periscopen precis i hörnet här. Så. Vem är det som vi har här nere med oss nu? Har ni en? Kan du säga ditt namn till oss? Finns det en Simon här nere? Ja. Har du något utslag på? Det var ingenting på den med. Nej, inte där. Gå ner. Vad var det? Fågelkvitter lät som det var. Ja. Var det inte bakom dig? Det lät som att det var precis bakom mig. Du sa det? Det där var inte från den här. Var det inte? Nej. Antingen var det det eller en vissling. Hej där. Hej! Var det du som visste till oss? Ja. Kallare. Temperaturen går neråt. Jag känner det också. Igen? Det är ju igen, hör ni? Oskar. Oskar. Bakom. Oskar bakom. Igen? Det är den. Det är den. Ja.
K2-mätaren. K2-mätaren. Tack. Nej, men den på bordet såg jag. Du blinkar nu. Blinkar K2 på bordet. Ja, jag såg det. Bra, kom in hit nu. Är det Oskar? Eller är det någon mer? Vill du prata med oss? Ta nu och kom in till oss här. Ser du den lampan på bordet här? Kan du ställa dig bredvid den? Eller gå förbi mig så kommer det låta så här. Tycker om den melodin? Kom in. Du behöver inte vara rädd för oss. Det kommer in till er nu. Hängde den från taket? Va? Inte väldigt. Fan, det var någon som knackade mig på kepan. Var det? Ja. Trodde det var... Huvudet. Hörde du? Sa du det? Huvudet. Det knackade så här. Jag trodde jag gick in i en kabel eller någonting. Det är ingenting här. Nej, det ska det inte vara. Nu kommer vi in till er här. Oj, nu går den här upp. Kom in. Mätaren på 03. 03 där. 02. Var det du som knackade mig på kepan nyss? Vem var det som knackade mig på kepan? Tony är där borta. Kan du röra vid Tony? Kommer rör mig. Ska jag ta fram ett annat kommunikationsverktyg? Se om ni kan komma igenom den. Ja, där. Det är en stabil nästan på. Står du emellan oss här nu? Ja. Jävla konstant. Alltså man kan nästan avläsa. Wow! Shit. Vänta. Still. Ja, det bara blåser. Fy fan vad rädd jag blev. Är det du som försöker ta dig in? Den är konstant på 2 där. Och så slocknar den lite högre upp. Och igång ner. Kolla. Nej. Ja, det där var jag inte med på att det skulle blåsa där. Nej. Men vad konstigt att den lät nu sådär. Den har inte rört sig på hela kvällen. Nej, Så det nu har inte gjort det faktiskt. Men nu... Nu blåser det rejält där inne. Ja, då ser man hur vinden, men så har det inte gjort innan. Nej. Det kanske vänder eller något eller. Ja. Spolar tjejerna eller en bil. Nej, nu lät det där ute. Nu var det här ute. Står det någonting som blinkar i det här ut där, i den gången ute? Nej. Nej, det står en rörelsedäckare står det. Men blinkar den eller någonting? Ja, om det är någon som går då kommer den blinka. Men inget ljud. Det var som något vitt, litet ljus där inne såg det ut som förut. Här inne? Ja, i gången där inne. Det ska inte finnas något. Ja, där är bara en rörelsedäckare här inne. Och den lyser inte då. Nej. Är det någon som är där inne? Kan du komma ut? Vad var det där? Rikna och... Det känns som något i nacken här. Ja, jag tänkte jag ska hålla så här. Något som jag har inte sagt någonting. Jag tänkte jag skulle berätta sen vad jag har upplevt när jag stått och filmat det. Okej. Så ja, det är precis i nacken där. Tack. Så. Är det du som rörde vid Tonys nacke nyss? Jag Tony är borta och jag menar så här. Och så har du Niklas här.
Saknar ni någonting? Saknar ni en tavla? Ja. Ja. Det var klockrent, ja. Saknar ni någon stol? Så jag har beröringar borta. Det är alltså uppe i, här, nu är det här uppe i huvudet. Och på handen. Jag har något på min huvud. Det är precis som jag har något där. Här så här lätta fingrar uppe i huvudet. Tack för det. Kom fram och rör Niklas eller Magnus här. Vart är du någonstans? Vad heter det här stället? Gå. Det är inte alls samma kommunikation som vi hade förra gången. Nej. Det är inte närheten. Nej. Jag ska kräma på lite till bara, sen drar jag ner så är vi tyst bara. Okej. Förra gången vi var här nere nu. Vad sa du? Du menar förra gången vi var här nere eller? Här nere och på övervåningen, det, hade ju det var ju bara skrik i glasrummet. Ja, förra gången ni var här. Ja, just det. Alltså förra... Nej, det är inte alls samma nu. Nej. Nu skriker ni borta, men det är andra. Ja. Det är Nu mer, kör vi sist... Vad sa du? det är mer så här förmedlande saker. Att den, Ja. Nu är det sjöar utslag här lite grann. Går båda. 0-2. Bra, för nu kräver jag på här. Kom in till oss och säg precis vad ni vill säga nu. sluta. Ja. Ja, det är klart det går 04, 06. Vi stänger av och så kör vi en. Alltså sluta. Vi kör en EVP-sektioner. Vi provar. Ställer vi frågor och så är vi helt tyst. Ska vi se ifall vi lyckas få någonting emellan här. Om det är någon här inne med oss nu, kan du säga ditt namn högt, för- och efternamn? Kolla. Tack så mycket. Hoppas du sa ditt namn. Det är svinkallt bakom, jag ska säga. Det är 06 på den där och fullt på den. Kan du göra ett högt ljud här inne? Ettan går där ute. Jag får inte den där konstanta där. Ja, 2 är det konstant där. Nu står den här på 04. Får någon den där med lite, ska jag säga. Det är bara... Det slocknar uppåt Ja, och det det är slocknar som- neråt. Det är som en rund cirkel bara, eller? Det är Här i den här höjden. Vad det nu kan vara. Den här vill inte riktigt ta det värdet. K2 är ju känsliga. Här slocknar det. Och här slocknar det. Märkligt. Har du bott i det här huset? Är det okej att vi är här inne? Vill du att vi ska gå ut härifrån? Jag får lite högre. 02. 03. Oh, nu var det någon som rörde mig i örat. Precis. 05 vid mig. 03. Är det den här stolen? 06, kolla. 08 vid stolen. 1. 1,1. Det stiger, kolla. Wow! What the fuck? Var det du som rörde vid min arm? Jesus Christ. Precis när jag ska zooma in där. Jesus. Wow, det var någon som greppade min tröja. Vad är det för... Kolla värdet vid stolen. 1,1 var det nyss. Är det en stol här eller? Eller är det under backen? Backen. Plastbacken.
Oj, fick jag fullt slag på den här. Tack. Kan du röra igen? Ta Niklas tröja bakåt, hans armar eller tröja bakåt, så ser jag det i så fall. Kan du rycka i hans tröja en gång? Kolla värdet. Det börjar sjunka. Jag vill jag slockna. Nej. Går den upp lite. Där. Nu är det min nacke, Tommy. Känner jag tydligt pirr. Ingenting från taket i alla fall. Och här försvinner värdet. Det ligger här borta. Någonting. Ja, nu är det inte ens kvar så här. Förut har det alltid varit 2. Ja, just det. Jaha, Det är inte kvar här. det är borta nu. Kolla, Det är här borta nu ja, istället. nu är det här. Nu har det förflyttat sig hit. Men kolla höjden på det. Kolla vart värdet är. Det är som ett barns höjd. Går jag högre än det här, då går den ner. Den går upp 1,2. Nu stiger den. Den kommer in där, stannar det. Här sjunker det. Det är ju normal höjd på en person. Här. Så blir det värre igen. Högt. Högt igen. Den här. Jag har inte slagit bort den där. Men så registrerar jag inte på den. Kolla. Men nu är temperaturen uppe högre också. 50 grader. Och så 0. 0. Skojar eller? Ja. Det där 0,2. 0,4. 0,7. 1,4 var den uppe och mäta på. Så nu går jag upp igen. Här, Nu. här hade jag ju... Jag var 3 på den här. Och så 0 igen. Ja. Det är som att det sjunker genom backen. Ja, men här. Det är ju likadant. Alltid när det kommer upp här över så slocknar det. Jag kan säga att det här är ju vanlig stengrund. Det finns ju inga kablar under den här grunden. Nej, inte här i det här hörnet. Nej. 2,1. Kolla här. Och så sjunker det. Det här är konstiga EMF. Får jag prova att ställa mig i det där Ja, hörnet? prova det. Kan du röra Magnus där nu? Du har ju pillat på både mig och Niklas i nacken och håret. Kan du göra det på Magnus så han känner att du är... Va? Fy fan. Det är något som tar den i nacken. Visst är det? Känner du det? Ja, det är det. Ja, fy fan. Tack! Precis som mätaren indikerar. Kan du gå upp till 3? Om det är du som rör vid han nu. 2. Är det en man som rör vid han nu? Är det en kvinna? Det är ingenting här ovanför. Nej, jag kollade upp det. Jag trodde det var 40. Nej, det är ingenting. Jag förstår om det var någon spindelväv, men det är det inte. Ingenting. Jag känner inget på handen om jag drar den ovanför. Nej. Det är liksom, det är som något som pillar. Pillar i sådär. så här. Ja, man känner i håret. Så lätta fingrar bara så här. Tack så mycket! Om du kan röra där, kan du röra vid den här järnantennen också? Om du rör lite lätt vid den, så kommer den också ge ett ljud ifrån sig. Känner du fortfarande? Ja. Det är ingenting. Nej, det är det någonting. är det som är så märkligt. Jag höll på att pilla med håret. Nästan hela tiden jag stod där kände jag som att någon pillade med Jag håret. såg ju och filmade dig, eller er då. Ja. Kände jag också hela tiden. Ja, vi gör så här, vi rundar av. Ja, vi rundar av. Vi har kört runt här. Vi har konstiga EMF-värden. Oj. Som... se om de är kvar. De ligger här. På plastbackarna. Men jag förstår mig inte på den. Jag kan inte bli klok på dem.
Vi kommer runda av. Vilka som går ner sen får vi se hur vi ska göra. Vi går upp. Skitmycket grejer. Du vill ju kommunicera med dig. Det här gången är det killarna. Emma lite också men det är så. Ja, och det Emma är nog färdig då. alltså, I alla fall. känns som när pillar så här. Man står där så känns det så här. Men Jag bara tänkte att Emma kände med den där att det var som så här små bara så här. Lite lätt. Nu ska Emma köra själv här i likrummet, ska vi kalla det? Ja, jag tänker det. Eller bufférummet, likrummet, bufférummet. Och hon har Kinecten och ett kommunikationsverktyg. Så nu ska jag lämna henne här, så får hon köra ett tag. Bra, lycka till! Tack. Har jag någon med mig? I så fall får du jättegärna både röra. Nu kommer du emot mig här. Du får jättegärna komma nära den här som jag håller i min hand. Du får jättegärna visa på verktygen. Du får jättegärna prata. Om det är någon... Är du ensam? Det var inte roligt att höra. Jag vill inte att du ska vara ensam, det är inte roligt. Nu känner jag att du är på väg mot mig här på min högra arm. Jag ser dig här på den här mattan. Tack så jättemycket. Nu börjar det bli ganska starkt här. Ja, kom närmare. Jättebra. Jag ser dig här. Men du får jättegärna säga. Okej. Jag ser att du står här ganska nära mig. Det lyser 2 pluppar här på den här jag håller i min hand. Om du kan komma upp till 3 pluppar på den här så skulle det vara jättebra. Nu visar du mig 2. Är det en kvinna får du jättegärna visa 3 pluppar. Annars kan du säga till mig. Är det en kvinna? Tack. Tack så jättemycket. Finns det någonting du vill säga till mig? Är det någonting du vill berätta? Det är Emma. Jag är här. Kallt. Ja, jag känner att det är kallt. Det är väldigt kallt här. Nu går min puls upp. Väldigt mycket. Är det du som påverkar mig så här? Om det är du som påverkar mig så kan du gå upp till 3 på den här mätaren då. Inte. Vill du visa dig? Om du ställer dig bredvid mig här på min vänstra eller min högra sida så kan jag se dig. Du får jättegärna komma och ställa dig här så jag kan se dig. Du kan röra mig också om du vill det.
Rörelse bredvid mig till höger. Ha! Är det du som gör det här? Mitt huvud. Snälla sluta med det. Det var inte roligt. Okej, nu släppte det. Tack för att du slutade med det. Vill du visa dig för mig nu? Så kan du som sagt ställa dig bredvid mig, så kommer du att mattas upp här. Du kan ställa dig här, så kan du ta på min arm. Så då kommer jag att känna dig. Rör min hand om du kan det. Ta lite av min energi och ta i min hand. Min högra hand här. Det vill jag jättegärna att du gör. Eller visa dig. Så kommer vi att kunna se dig sen. Men nu kommer den där känslan igen. Jag måste sätta mig här lite. Det blir jättetungt att andas. Om det är du som gör det där, kan du sluta och få mig att känna så? Vad var det? Tror du? Det är konstigt. Vi tar och lämnar oss. Kan du vänta? Att du känner Vem är det som påverkar dig? Var det roligt? Det ryser. Det vet inte vad det är. Det är laddat här i alla fall. Kan du göra ett högt ljud någonstans? Kan du påverka folk? Kan du påverka mig? Kan du knacka så här? Så här. Den statiska laddningen som var när jag kom, den är borta. Men golvet... Golvet vibrerar här.
där var skumt. Som när tåg var förbi på räls. Var det du som gjorde så att golvet vibrerade här? Det var creepy. Kom in till mig här. Är det du som påverkar mig nu? Bra, vem är jag med mig här nu? Helvete vilken märke i magen. Är det du som gör det här mot mig? I så fall ber jag dig backa undan. Samtidigt smäll på ytterdörren. Påtaglig energiförändring i rummet. Det är ljud runt omkring mig, så är små ljud nu, så jag försöker bara lokalisera vart allting rör sig. Är det du som går omkring här nu? Precis utanför där och vid det här skåpet. Och jag står helt still. Kan du öppna den här dörren bredvid mig? Den är lite öppen, kan du öppna den mer? Och sätt dig här. Kan du öppna dörren här? Och komma in till mig? Jag drar så mycket mot en dörr. Var det där jag såg vid dörren? Tidigare idag. Kan du göra ett högt ljud någonstans? Jag vet vart du är. Det är ute här i hallen. Jag vet inte vad tycker ni? Ska Tony komma ner så kör vi vidare. För det är någonting där ute. Va? Eller ska jag köra själv? Ja, när jag står här så hör jag ljud ute i korridoren. Okej, men gå ut och kör lite själv. Så kommer jag nästa. Ska jag köra lite själv. Påtagligt ont i magen fick jag när jag stod där. Jag vet inte varför. Är det någon som är här med mig nu? Kommer jag tillbaka hit? Kan du komma upp till mig? Mitt huvud. Tryck bakom ögat. Oj. Hör ni mig där? Batteriet är typ tomt på den här. Jag kommer ner med andra kameran. Nu har Tony kommit ner. Ska vi köra tillsammans? Yes. Det sista vi gör nu. Det här blir avslutningen här nu, så vill du förmedla någonting så här är sista chansen att göra det. Så kom hit nu. All energi i den här byggnaden. Kom till det här rummet. Ska
Ska vi se om vi kan få dem att påverka lite grejer. Nacketinglingar här igen. På det här stället också. Här. Kom in till oss nu, allihopa som finns i den här byggnaden. Ja. Är det någon som är här ute? Kan du komma gående mot mig i så fall? Acceptera det. Kan du komma? Kan du visa dig som ett ljusfenomen en gång? Rakt framför oss nu. Gå igenom ytterdörren där och kom hit. Energi, ja. Visa den energi. Har du på min nacke? Där. Det är så jävla läskigt. Så här. Det är som att det pillar. Ja, små vibrationer. Så där vibrerar i golvet när jag stod där inne. Jaha. Precis som om någonting åkte förbi. Hörde man det? Nej, jag bara kände det. Ljud där borta. Ja. Stäng nu en väska, ni snäll. Ta all kraft ni har och stäng en väska. Eller knuffa ner något eller flytta en stol. Upplevt saker på ett annat sätt här. Jajamän. Än vi gjorde sist. Sist var det mycket så här med den här kvinnan som kom igenom och som ville förmedla sin... Hon fick vi kontakt med sist. Men nu känns det mer som att det är föremål man pratar om och påverkar oss allihopa på olika sätt. Ja. Huvudvärk, Magnus blev känslosam, Emma kände också av det här så att vi... Ja, fantastiskt ställe och det är ju... Ja, det är häftigt så. Ja. Befria mig. Vart finns du? Var är du? Om vi ska befria dig, kan du säga var är du då? Marken skakar. Marken skakar. Det var precis det var för mig där när jag stod där i rummet. Var är du i det rummet där marken skakade? Likrummet alltså. Är det därifrån du vill att vi ska befria dig? Vi går inte. Vi går dit. Vi kommer till dig. Så här går jag in i huvudvärksfält. Ja, jag vet. Det räcker för min. Nu har jag går in i ett huvudvärksfält. Jag måste ha känt det där var sjukt. Jag känner inte någonting här. Nej, nu känner jag inte det. Det sista här nu, befria dig från rummet här där marken skakade. Niklas kände att det vibrerar golvet. Kan du göra någonting här inne?
Gå och ställ dig bredvid Tony. Kan du komma och ställa dig jämte mig? Ska du ta min hand? Knacka i golvet. Det är nacken här uppe igen, håret här. Vi kommer lämna här alldeles snart. Då har du chansen att se det absolut sista nu. Nej. Jag tror vi kan bryta. Då gör vi så. Då bryter vi. Tack så mycket. Då avslutar vi. Vi börjar plocka ihop lite lättare upp. Nicke kommer upp och stänga av övervakningen. När vi summerar ihop denna utredning så kan vi säga att Mörtfors pensionat verkligen levererar. Denna gång var det killarnas tur att få uppleva spännande sessioner. Men de som kommer att påverkas mest var ägarna själva. Vi fick med oss starka EMF-utslag och intressanta ord och meningar via våra kommunikationsverktyg. Energierna pratar mycket om de materiella tingen i huset som inte längre finns kvar. Såsom stolen som inte längre står i glasrummet. Och tavlan som det pratades mycket om i Do You Dare Ghost Challenge. Är det verkligen så att dessa föremål är så viktiga för de energier som är kvar? Eller är det på grund av att ordningen i huset är ändrad mot hur den var innan? Vi märkte också av att energierna ibland gav oss humoristiska svar. Och de kom fortfarande ihåg Linda som fick sitt namn igenom 2 gånger. En sak är vi säkra på. Panget kan helt klart räknas som ett av Sveriges mest hemsökta hus.